Ja, vad var det du ville fråga om? Det var några filmer där vi skulle tala om. Ja, du menar som jag har kvar att göra och sådär. Ja, nej, men vilka filmer som vi talade förut om, vilka filmer som du gjort också. Är det flera kvar? Ja, nej, men de som du gjort. Det är en väldig lista måste jag säga, jag har ju hunnit med en del. Va? Men det här var ju värre än jag trodde, va? Så gör vi, så ser vi om det blir. Det kommer i magen. Ja, jag har en ordentlig kagge, jag är gravid i 7:e månaden. Sådär va? Ja, men du kom jag skriver en lista faktiskt. Okej, men du kom till Afrika. Hur jag kom till Afrika? Ja. Alltså jag ville ju göra om Sverige och därför var jag i Sverige och filmade mycket va. Men så var det så att vi gjorde om strejker och jag gjorde en film om gruvstrejken. 5000 som sätter sig och protesterar. För jag hade ju fått sparken på tv så jag kunde ju göra den. Tv gjorde ingenting. Ja, jag var där ett år ihop med strejkgubbarna och så vidare och klippte filmen där och allt möjligt. Det var stor erfarenhet. Sen kom jag ut till Stockholm och måste ha något jobb. Så jag gick på tv. Och då ville de göra om strejkerna som fortsatte över hela Sverige. Volvo och SKF, det brann ju överallt. 70-talet va. Så de tog mig som fotograf i den redaktionen och första mötet vi hade om vad vi skulle göra så ringer sekreteraren till chefen på TV2 och säger du måste komma Lasse, han vill prata med dig nu. Ja, så jag gick ut till deras paviljong och sa ska du svarka mig nu? Nej. Vill du åka till Afrika? Men herregud, det är klart jag vill, men ska du lägga ner det här programmet? Nej, då, det handlar inte om det alls. Men skulle du inte vilja åka till Afrika, helst nu? Jag fattar ju, det är kört för mig här va. Så det är klart att jag sa ja. Och så gick jag för säkerhets skull till redaktionen igen och sa nu ska de lägga ner programmet va? Och jag får ingen jobb. Och så sa de, Lasse, ta det här jobbet direkt alltså. Och då kom Björn Kum som var journalist och bodde i Nigeria. Och då sa jag, gå in på toaletten så snackar vi om det här. Nu sparkar de mig en gång till här, men kan inte säga det. Utan de, till Afrika med mig, var långt, så långt bort som möjligt. Så vi gick in och så till chefskapet. Va? Och så sa vi, vad är det ni vill ha? Vill ni ha Idi Amin eller vill ni ha städerska? Porträtt! Ja, vad bra! Då gör vi det. Ja, så vi sa okej. Och han åkte hem igen, han bodde ju där. Så jag sa, vi gör runt kvarteret där du bor i Lagos. Alltså. Det är ju filmer hur mycket som helst givetvis. Och jag har aldrig varit i Afrika. Och då så åkte han och så sen så stack vi iväg och jag och Gudrun faktiskt gjorde det. Hon tog djur. Men vi fick inte komma in i landet. Det var motsättningar mellan regeringen i Nigeria om oljan som de stal. Britterna fortsatte att stjäla. Så vi fick inte gå av planet ens. Utan den åkte till nästa land, Ghana. Och där gick vi runt en månad och var bara med afrikanerna så här. Vilket är lyxigt alltså. Och så plåtade jag lite, så har ju bilder på det. Så gjorde vi 7 program, men inte i Nigeria, utan där och i Tchad och Niger och varstans va. Ouagadougou, det är som det Björn sa, sätter man Ouagadougou då kommer du in på Aktuellt direkt va. Det är så långt bort. Ja, så det var en stor upplevelse var det. Det var hemskt också, med svält och elände i man-made som det kallas idag va, alltså människan gjord, exploateringen i Sahara va. Där gjorde ett porträtt på en kvinna som filmen slutar efter 10 minuter och sen fortsätter bandet lite så att just då som viktigast säger hon, vad har ni för mat i Sverige, har ni köttbullar? Hon hade alltså haft köttbullar innan det blev torka va. Hon hade ju kor och getter och kamel och allt möjligt i Sahara. Och då sa jag, jo visst, pannkakor, hade ni det? Ja visst, säger hon, vi hade pannkakor. Gjorde ni plättar? Ja, vi gjorde plättar.
Herregud, det var ju svensk husmanskost, va? Som den filmen om svält slutade med, va? Som texter. Så det var innan liksom svälten? Ja, det var mitt i svälten alltså. Du menar i Afrika? Ja, men de hade de här köttbullarna? Ja, det var ju klart innan. Mm. Det var det de hade en gång i tiden. Mm. Ja, visst. Det var ett rikt liv, va? Mm. Så att och det visar också liksom, det är inte en svältande människa bara där, det är en människa som är under ett förtryck alltså, eller en kris, miljökris. Har du med på den här listan för någonting? Mm. Att tala om? Vi ville ha diskussioner om man-made disaster. Okay. Ja, det som man talar om nu väldigt mycket givetvis, men det är ju liksom 40 år tillbaka, herregud alltså. Ja, vi var för tidiga, va? Ja. Det trodde de ju inte på. Nej. Det forskarna sa till oss, va? Mm. Utan det var ju liksom i... Jo, min pappa var ju jättegalen. Han hade papper på det. Han dog också på hispan. Men, jag blev ju intresserad av schizofreni och så vidare, såklart. Jag tycker hela landet är ett schizofrent sjukdomstillstånd ofta, va? Men på Kuba, som jag var då, där hade de, första de gjorde upp med, det var fängelset. Men sen var det alltså det andra fängelset, nämligen när de var inlåsta på hispan, som vi kallar det, alltså mentalsjukhuset. Plötsligt så rev de alltihop, de gav dem farmaka så de inte gör illa varann. Men de fick odla blommor som de sålde, de var självförsörjande. De hade kycklingfarm, va? Hade sångkörer, hade dans, de dansade med chefen, va? Satt en blomma här och dansade med chefen. Vem gjorde det i Sverige då, det här, va? Nej, det var spännbälte, det var lobotomering, det var varma kalla bad, det var allt helvete, va? Så att min farsa slutade med att han sket och satte på väggen, va, som protest, alltså. Det var ju ändå tokigare, va? Och dog där så småningom. Och det ville vi visa, det här. Inte fan ville de sända det. Tyvärr. Den är ovisad. Finns några filmer sådär som var för mycket på något sätt. Va? Och inte... Jag gjorde en film som heter Sanningen om Båstad. En demonstration i Båstad där man hade tennis. Va? Och där, det var en tennismatch som vi ville stoppa som var rasistiskt, tyckte vi. Alltså. Där Rhodesia, bara vita, inga svarta fick vara med, spelade mot Sverige. Det där är ju Wallenberg ägt, va, hela arenan. Där, en kommentar ifrån Borsen. Ja, och vi åkte ner i flera bussar och vi protesterade mot det där, stoppa matchen. Och jag filmade och plåtade alltihop och gjorde sen en film som heter Sanningen om Båstad, som inte gick på TV heller. Man tog bitar av den och så där, propaganda och så där. Och det som pressen sa, det var huliganer, långhåriga saker, hette de. Alltså, allt sånt där. De här människorna som stod där. Och en av de svarta, han stod som, från USA, han stod där och knöt näven och sa, det är värre än Alabama. När brandkåren sprutar rakt i gapet på allt. Och jag fick i tingsrätten i Ängelholm, av alla jävla ställen, så fick jag alltså dagsböter för att jag sa fascist till polisen som sprutade både på mig och andra tårgas. Och han sa, nej, du sa nazist. Så hela diskussionen här, vad är det för skillnad på nazist och fascist? Mycket lärande. Lärorikt. Ja, och det blev dagsböter givetvis. Vad tror man? Ja. Så det var, den filmen visades väldigt mycket i en organisation som vi startade som heter Filmcentrum. Det fanns författarcentrum, man åker ut, författarna åker ut på bibblan och berättar. Vi tog filmerna och åkte ut på olika ställen och visade den och tog diskussionerna. Va? Vi ville ju visa våra filmer. En av de första var den här Sanningen om Båstad. Va? Och den lämnades sen, och TV tog den ju inte, så den visade inte så mycket. Nu kollar jag om den finns kvar, jag vill se den, hur den är. De hade slängt den också. Vår egen klubb, men de är våra egna, fattar inte historien.
Det är ingen märkvärdig film. Den är bra tycker jag. Men det är ingen märkvärdig film. Men den talar språket 68-70 där. Det är klart den ska finnas kvar. Liksom de reaktionära rasisterna ska finnas kvar för att man ska diskutera. Vi gjorde en långfilm nere i Paris om Pariskommunen. Det fanns en konstnär som satt i ledningen för Pariskommunen på... Det är ju länge sedan det här, det är flera hundra år sedan. Courbet heter han. En stor realistens konstnär. Va? Han målade ett sköte, så man ser skötet riktigt. Det känner man ju igen, man har ju kommit ut där. Va? Och det är en prostituerad som är avbildad. Och när han fick ju inte in den på Louvren. Då, nu är det så, men inte då. Och då hade han en hyrde ett cirkustält och satt på gården i Louvren. Realismens salong. Och så hade han den och andra målningar där. Och då sa han, om jag hade vetat att borgarklassens kvinnor, vars män låg med den där prostituerade, med sina små paraplyer slog på målningen, så skulle jag ha gjort den på tunnare duk. Så de bara knäckte? Ja, själv blev han förstås i fängelse så småningom och hamnade i Schweiz där han ritade döda flundror som ligger på en stenig strand. Det är liksom, där slutar hans liv. Alltså, det fanns ett skissblock i Bibliothek National när vi höll på och rekade om alltihop. Där han har i fängelset fått en kolbit och gjort alltså teckningar i fängelset. Där, va? Så. Och jag plåtar det här och så ser jag att när jag vänder till nästa teckning så ramlar det av. Det var inte fixerat. Alltså, borgarna har inte fixerat det när de har det i sitt arkiv. Va? Och så jag kunde inte fortsätta. Va? Fan, Courbet alltså. Miljoners miljoner kostar de här verken. Va? Ja. Men den här... målningen, det var inte på, tycker du? Eller? Nej, det tycker jag inte. Man blir inte kåt att stå där och se henne. Faktiskt inte hur han nu har lyckats med det. Men det är skötet och hon har ett tyg här, va, en klänning som är uppdragen. Och det är vad det är. Inte för så många, 4-5 år sedan så var jag i Portugal på en utställning utav böcker. Konstböcker. Och då fanns en liten bok, va, och den var inte större än så här. På omslaget den där bilden, va? Den heter någonting med födelsen, vårt ursprung tror jag den heter. Skötet. Polisen klampar in och fiskaliserar hela upplagan. Alltså. Det här är 4 år, 5 år sedan. Vad fan, har vi inte kommit längre alltså. Men det var, så är Portugal då.